som ligger fast frusen i isen. Med motor och allt. 4 hästars motor. Där, kolla, nu kommer det vatten. Så. Hur tjockt är det? Va? Hur tjockt? Jag vet inte, det är svårt. Men... Titta, det är 2 personer som åker skridskor där borta. Var kommer de ifrån? Vart då? Där. Och där? De bara dök upp. De kanske bor där. Ja, men de kom liksom bara upp. Aha. Det kanske är så här. Tjockt. Titta här. Det lite tråkigt att åka skridskor när det är sån här lag, sånt här lager med snö på. Aha. Där. Ser du månen där uppe? Går bra på sina ställen. Det går bra på sina ställen. Ja, det är jättefint. Men det är minimalt, men det går ju att åka på de här också. Asså.